Fan, du måste ha blivit på dem. Ja. Vad ska vi hejda här då? Man lindar runt ratten där på något sätt. Nej, vänta nu. Här var något annat. Runt hela bobben. Nej, runt. Men då har vi i hand. Ja, just det. Nej, jag vill. Alltså, någon måste det här. Bromsa. Ja, nu knuffar jag iväg det. Ja, bra. Perfekt. Ska vi åka efter? Nej. Jag tänkte om du hade, då är det ju bra att dra ut någonting ner mot sjön istället så de inte behöver sitta och köra ut på vägen. Stanna. Oj. Är du klar? Ja, vänta då. Ja. Linda då! Ja.